Jag heter Joel. Och jag heter Hanna. Vi ska hjälpa er att förstå mer om FN och hur vi barn har en del i Förenta Nationerna. Men först lite om hur tufft barn kan ha i andra länder och varför FN behövs. Många barn arbetar istället för att leka. Men ännu värre är att många barn i världen är inblandade i krig som soldater och prostituerade. Förenta Nationerna, det är ju ett bolag som hjälper barnen i behövande land. FN är också en organisation, fast det hjälper lite mer än bara barn. Det hjälper både länder och djur och världen överhuvudtaget. De krigar för att få fred. De skickar mat och hjälper alla. Barnkonventionen har 54 punkter och skolinformatörerna har med sig en kortlek med alla punkterna. Barnkonventionen gäller alla upp till 18 år och handlar inte bara om fred och mat för dagen. Till exempel flyktingbarn som kommer själva till Sverige, där säger barnkonventionen att vi måste ta hand om dem. Det handlar också om den grundläggande rätten att vara barn. Nu har vi sett hur FN gör vid katastrofer som svält och när många flyr från till exempel krig. Men vad gör FN för att förhindra krig? När säkerhetsrådet kommit överens om att skicka soldater till en krigszon finns det två alternativ. Man kan skicka FN-soldater som har i uppgift att vakta så att kriget inte sätter igång igen. Eller så låter man NATO ta hand om FN-uppdraget.